Hej och välkommen till Författaren i fokus. Serien som jag har skapat för att hjälpa dig att sätta fokus på dig som författare. Jag heter Jeanette Niemi och jag hjälper författare att skriva böcker. Jag har precis varit ute och sprungit. Och det gör jag ofta och det gör jag gärna. Idag så har jag gjort det här i Italien och det är en sisådär 35 grader varmt. Och då slår det mig vilken skillnad det gör när jag ändrar på mina förutsättningar kring det jag gör. Det är en helt annan sak att springa i den här värmen mot förvärmen hemma i Sverige. Där det kanske ligger på någonstans mellan 15, max 22, sådär någonting. Att göra saker och ting på ett annat sätt än det jag brukar gör att jag kommer att tänka på att jag har väldigt mycket att vinna på att just ändra mina förutsättningar. Och det gäller även i skrivandet. Att jag kan göra saker och ting som bara byta plats från där jag brukar sitta och skriva. Eller på något annat sätt ändra mina förutsättningar. Kanske ändra tiden på dygnet när jag skriver. Det gör att jag får helt andra perspektiv och helt nya inputs till det jag gör. Jag kanske upptäcker att det här funkar väldigt mycket bättre för mig och det här funkar lite sämre för mig. Så det är den utmaning jag skulle vilja ge dig idag. Att under dagen eller under kommande vecka se till att prova göra tvärtom. Brukar du skriva på morgonen, skriv på kvällen. Brukar du inte skriva alls, prova att skriva. Eller byt plats. Om du tänker dig att du har ett skrivbord där du behöver sitta, att du behöver vara tyst, prova att skriva på ett fik. Eller tvärtom, om du älskar att skriva på fik, prova att stänga en dörr om dig och skriv hemma. Lycka till! Och när du har gjort det här så får du jättegärna dela med dig av detta i kommentarerna nedan så att vi får se vad som har hänt. Det ska vara jätteroligt att höra av dig. Ha det gott! Lycka till!